Hej och välkomna tillbaks till vad som är avslutning på säsong nummer ett, säsong 2018. Här och betan blir snart live. Vi ska gå igenom lite matcher sen senast och titta in på nyförvärv och vilka vi har släppt och liknande. Och det kommer bli ett spännande avsnitt det här, kan jag säga dig. Vi har två matcher kvar att spela. Umeå, båda två. Team TGFF och Umeå FC. Och things are looking pretty good. En poäng mellan oss och Västerås i och med förra matchen där de förlorade 3-2 och vi vann med 2-0 hemma. Vart var vi senast? Vi var ju såklart inte Sollentuna, utan vi visade här va, Sandvikens och Vasalund var det vi så visade. Sen dess 2-1, ni får pausa här om ni vill se exakta målgörare. 5-2, 3-1, 2-1, 2-0, 1-1, 2-0, 0-0, 2-2 och 2-0. Inte förlorat en match hittills. Och förhoppningsvis gör vi inte det heller. Och som sagt, en poäng före Västerås som också går som tåget. Om vi tittar in deras program så ungefär likvärdig run som oss fram tills förra matchen där vi gick om dem. Vi låg 2 poäng bakom dem då, såklart. Så just det. Kissemissen. Här kommer missemissen. Kom. Kom då. Nej. Ah, ja, just det. Nu efter det här avsnittet så kommer ju FM släppas på riktigt. Och då kommer jag göra en ny save här på YouTube, där jag startar en journeyman och klättrar uppåt. Börjar helt arbetslös med en massa låga ligor valda. Så det kommer bli spännande att se vart jag hamnar. Förhoppningsvis inte i Finland den här gången. Så den här saven som du kollar på nu dyker upp kanske oftare på Twitch. Jag kommer lägga upp 3-4 avsnitt varje säsong, som sagt, men kolla in Twitch där det är ibland. Länk finns i beskrivningen där nere här. Ja, vi tittar in på alla kommande in och ut. Jag har värvat från Gautiod Valon Gashi, en anfallare som också kan lira vänsterytter. Kommer nog troligtvis ersätta någon av anfallarna. Han kliver in på en 4000 kronor lön. Jag har värvat Trimmi Makkoli från Stocksund. En all-around spelare som vi kommer nog ha stor nytta av nästa säsong. Chef Diop tränar otroligt bra. Han kommer ju dock inte den här säsongen. Eller jo, nej, precis. Slutet av nästa säsong får in Sheriff. Han är här och provspelar fortfarande tills han skriver nytt kontrakt. Imponerar som 16-åring på träningarna i mina träningsrapporter. Moussa Traoré däremot, spännande spelare, 19 år från Vasalund som jag hittade, kommer nog bli otroligt bra. 6,5 tusen i lön. Och Alexander Seger, jag tror jag visat den här killen förut, också spännande. Så jag har mittarna klara. Mustafa, han är kvar, ja det är han ja. Det är en annan kille jag ska titta på här. Han kommer också han kommer om 2 säsonger i princip. Och jag hittade en 17-årig mittback från Norrköping som kan kanske ha lite potential. Det är de som har kommit, eller som kommer komma in nu när säsongen är slut. Jag har under tiden hittat en målvakt, free transfer, Ruben Åhman, tidigare i Frej Täby. Jag tror att han ungefär lika bra som Hartman, som inte går att ge nytt kontrakt, tyvärr. Erbjuder nytt kontrakt. Jag kan inte ge honom längre kontrakt än... Jo, nu kunde jag det. Titta, ett år till. One more year. Ska vi sänka hans lön? Vad har han? 4000? Sure. Han har varit bra Hartman, så vi tackar honom för tjänsterna och erbjuder honom nytt kontrakt.
Spelade ut Pontus Redin. Jag vet inte om jag nämnde det sist. Jag fick inbud på min bästa lovande back jag hade. Och ja, jag var tvungen att släppa honom. Jag vill inte stå i vägen för att spelare kliver uppåt. Jag hade även fått in en liten youth intake. Där jag plockade upp han i startelvan. Eller startelvan i A-laget. Henrik Andersson, vänsterback. Bra psykiska egenskaper för 16 bast. 20 i mod, 14 lagarbete, 14 beslutsamhet, 12 aggressivitet. Tråkigt att de ändrat om tillbaka. Markering och tacklingar. För det heter det ju markering och närkamper. Likadant med taktikscreenen här så har de tagit bort mentaliteten från positiv tillbaks till kontrollera. Det som de sa att många missuppfattade med kontrollera. Oh well. Två matcher. 6 poäng. Och vi kan vinna ligan nu. Om vi vinner den här och Västerås förlorar så har vi gått upp första året, vilket är otroligt. Bukenya har tydligen samlat på sig tillräckligt många gula för att sitta på bänken. Sabba är tillbaka efter sitt röda kort i förra matchen. Viktigt att ha tillbaka honom. Jalucen, nej, ursäkta mig. Amerikanen, inte Jalucen, utan Jekovelli. Spelade sin första match förra matchen. Gjorde 8,8, fick 8,8 i betyg. Så jag tror vi kommer starta honom. Alm på topp. Han har typ inte spelat någon match. Nej, vi slänger in killen som jag värvade in och satte i U21. Dauda Varame. 2 matcher, 1 mål. Så, ja, vi kan... Eller ska vi lira? Ska vi lira Sov på kanten? Vi gör så här, den här matchen. Nej, vad händer nu? Nu vart det galet här. Elutschen mot Alm. Och Alm mot Sov. Vi startar med Elutschen på topp. Det har han aldrig gjort den här säsongen. Någon annan vi vill ha på bänken. Bukenya helst. Forsell vill jag absolut ha på bänken. Så, okej. Okay. Let's do this. Kan gå upp. Om vi förlorar och de vinner, då är de 2 poäng fortfarande. Så att 2 matcher kvar. 2 viktiga matcher. Och jag hoppas att vi kan gå ut och imponera. Jag har ändrat om taktiken lite smått. Oh, jag trodde det var straff direkt. Här då. Sabba, Jakovic, Sov. Bra. Bra vinst av boll. Terbonia gjorde mål förra matchen på frispark. Lite mer ut till höger här. Satt han den. Men ingen lycka nu. Och 2 bortamatcher i Umeå också. Intressant att avsluta så. Här kommer de. Team TGFF. Inlägget är bra. Hartman är ännu bättre. Jalucen är lite nervös. Som sig bör. Bli kreativt nu, gubbar. 20 minuter spelade. 0-0. Jag antar att Västerås antagit ledningen. Nej, det hade de inte. Oh, de möter Rynninge. Det är en potentiell vinst för Rynninge där, Hartman. Säker vid första stolpen. Tack och bock. Tack och bock. Kommer de igen? Nej. Undanröjt. Spännande. Spelar med direkt. Okej, spelar med direkt. Här kommer de igen. Team TG. McNeil, mannen vi ska se upp för. Lundbäck med ett bra skott. Hartman igen. Otroligt bra. Nu har han blonderat håret. Så nu ser det förut, jag tror inte det. Salin. Över till Broman. Mycket gula kort i deras lag.
Uff, det borde ha varit mål. Tar istället ribban ut. Och vi lever för att se en annan dag. Oesso. Kom igen nu. 1-0 här skulle vara mumma. Nej, istället TGFF som kan kontra. Och de gör det också. Lundbäck och Hartman igen. Blir lite mer kreativa. Oesso vänder bort sin man och gör allting rätt förutom det sista avslutet. Oesso. Jacobelli. Sin. Elamis. Bra. Kontra då. Vindboll, vindboll, vindboll. I ribban igen. Två ribbträffar. Och första halvlek är slut. Vi tar en titt på Västerås 0-0 där borta också. I halvtid. Jag blir lite shouty-shouty mot dem. Skriker. Blås. Blåstorken, eller vad heter den? Är framme. En riktig utskällning. Koncentration. Jacobelli hittar ingen på högerkanten. Vart är Mosasov någonstans? Frågan. Sätter ut en bild på baksidan av kartongpaketet. Ingen har sett honom. Här då. Jalutsen. Bra räddning. Hörna. Jalutsen. Nej. Mosasov. Terbunja ännu mindre bättre, eller ännu sämre spelbetyg. Nu vill han att vi ska spela mer kortpassning istället. Nej, jag tror att vi håller kvar till våra långa uppspel. 1-0. Och tryck framåt. Röven Rynninge. Där, Rynninge leder också. Spännande. Spännande, spännande. Jag tror vi får ta och mixa om lite. Terbunja. Forsell. Ja, vi börjar där. Nej, inte 2-0 här nu. Bort med den där. Typiskt alltså. Det är så typiskt. Fortfarande 1-0 där borta. Nu måste vi se till att Rynninge måste vinna där borta. Jalutsen inte tillräckligt bra på huvudet. Vi gör så här, vi slänger in killen som inte har presterat på hela säsongen, eller vi slänger in Marami istället. Målskyven. Och Lundbäck gör inte 3-0. Jag funderar på att gå offensivt. Men det har inte funkat för mig att lira offensivt. Ofta bara spelat bort matcherna. Men vi testar. Forsell här då. Kan vi få in 2-1? Sabba. Det är inte offside. Yes. 2-1. Matchen lever. Västerås kryssar, ser det ut som, just nu. Kom igen då. Kom igen nu, gubbs. Ingen vändning av Västerås. Please. Och ett mål till här nu då. Harami. Sabba. Mossa Sov. Olsson Lundgren. Sabba. Sov. Inlägg. Och det är Varame. Det är så fint. Det är så bra. Det är så mycket fint. Koncentration nu, gubbs. Och Västerås. Håll i det skinnet. Tänk om jag kan vinna ligan med en poäng.
Kan också förlora ligan med 2 poäng. Jag vet vad jag föredrar av de två. Paus, please. Koncentration. Och det är nu jag släpper in. Jag brukar göra det här. Gå ner för defensivt sista 2 minuterna och så får de ett mål. Därför jag har kryssat så mycket den här säsongen. Olsson Lundgren. Hörna. Bra gjort. 5 minuter. Övertid. Och håll i bollen nu bara. Varame spelar över den. Bra. Bra, bra, bra. Rulla boll. Varme, menar jag. Varame är någon alg. Varme däremot. En väldigt duktig inhoppare. Supersubben. Från Senegal. Kan jag säga. Här kommer det. Nu kommer FM här. Watch this, guys. Bra. Vinnen av OSO. 1 minut kvar. Så ja. Kryss. I'll take it. För att vi har väl 1-1 där borta också. Okej. Okay. All even Steven. Första bortamatchen i Umeå är avklarad. 2-2. Jag är nöjd med insatsen. Overall. Pretty good. Och nu blir det istället Umeå FC. Vi ska möta det svårare laget av de två. Dock. Och Västerås har Team TGFF möta. Hur gick det mellan dem förra omgången? 1-1. Hemma för Västerås. Nice. Okej. Vi hoppar över till match nummer 2. Avgörande matchen. Och vi är tillbaks igen. Med sista matchen för säsongen. Kommer vi klara det? Kommer vi inte klara det? Det är frågan. Stor, stor dramatik i Umeå. När vi möter Umeå FC. Och Västerås möter Team TGFF. Återigen så säger min assistent att vi ska lira in Alm. Men som vanligt så gör vi inte det, utan vi testar med Shari, som har varit extremt, extremt dålig den här säsongen. På hela säsongen har han gjort 9 mål. I och för sig, låter inte så dåligt, men jag förväntar mig 2-siffrigt minst. Så han kan leverera 2-siffrigt idag kanske. Sabba Olofsson, Elotsson Tarbonia. Hur gjorde våran amerikanska vän som är avstängd? Varför är han avstängd? Hur var han förra matchen? 7,1. Hyfsat. All right, avstängd. Så var det enkelt beslut där då. Och om man ytter så var det med starkare med Forsell, Alm. Sure. Vi ställer ut skorna, eller vi ställer ut det här laget på planen och vi Levon, ska man, ska vi testa slänga in Levon på bänken. Sure, why not? Levon på bänken. Så några spelare också som har skrivit kontrakt, typ Alm. Har skrivit på för Sirius, något liknande för mig. Okej. Okay. Viktigaste matchsnacket på hela året. Ingen riktigt bryr sig. Gå ut och vara stabila. Ni har vad som krävs. (90 minutes of pure football. Och som klart ska vi hålla ett litet götöga på här matchen också. Här kommer en undan nick, Milbert Eriksson Silla. Och Umeå börjar pressen. Umeå som är lite bättre än förra matchlaget, som sagt, vi mötte förra matchen. Här kommer Tarbunja med en frispark som han inte
Riktigt få på mål. Hörna, undan av Yashari. En andra våg och Hartman är med på noterna som vanligt. Ytterligare en hörna. Kan vi få bort den? Städa undan, städa undan. Kontra in en boll kanske. Flytta på det domaren. Milbert, Lundström, Pettersson och jag. Eriksson. Ah. Inte helt fel att ta en tackling där. Frispark. Den såg ut och knorras in i bortre. Men vi håller ut. Kan vi få en liten koncentration? Och vi har 1-0. Kan vi... Nej, okej. Okay. 23 minuter, 1-0. Det hängde i luften. Västerås. Åh, oh, det kan bli målskillnad också. Om vi förlorar de kryssar. Kom igen nu, gubbar. Gubbarna. Blåa. Gubbarna, håll tätt. Och så gör vi 5 mål till framåt bara. Håll så länge igen. Elutsen. Ah, ingen som riktigt tar löpet. Fedorenko. Sabba. Vinner bollen. Yashari. Oesu. Terbunja. Bra inlägg. Elutsen. Oh! Yes. Oesu. Mycket viktigt. 1-1 mål. Soppan är reducerad. Kvitterat menar jag. Härlig nick där av den här. Sierrat. Slå en titta på. Fortfarande kryss där. Even Steven is a good Steven. Ja. Kontra. Bra. Elutsen tar man. Oh. Mycket jämn första halvlek än så länge. Terbunja. Elutsen. Spelar den. Vidare. Vidlund. Nej, okej. Okay. Terbunja. Supersliten efter första halvleken. Sabba. Kliver in på ett gult kort. Vidlund. Terbunja. Över. Oveso. Okej. Okay. Ih. Så ni att vi hamnar på andra plats där. Västerås gjorde mål. Battan gjorde mål i 40:e. Okej. Okay. It's time for shouty shouty. Time. Oh, ett mål kan förändra hela säsongen. Elutsen. Blir nedtacklad. Bukenja vinner, men inte tillräckligt bra. Kom igen då. Umeå gör 1-1. Umeå gör 1-1 och det förändrar ingenting för att vi har sämre målskillnad. Wait a minute. Nyss var det inte så. Hur kan... Den här känns inte uppdaterad, va? Jag tror inte det. Kadim. Milbert. Oh, bra täckt. Bort med den. Okej. Okay. Sitter på nålar här nu. Vidlund. Terbunja. Gör något vettigt nu då. Det var inte vettigt. Det var icke vettigt i det du. Forsell. Mot Terbunja. Let's go. Målskillnad. Jag har ju plus 20. Varför? Va? Var det bortdömt? Kollar jag på fel? Jag kollar på fel stapel. Okej. Okay. Lura mig själv. Jag tittade på Umeå där. Kom igen nu då. Uppspelets uppspel. Jättebra uppspel. Nej, det känns som 2-1. Det känns som 2-1. Uff. 1-0 fortfarande. Yashari som vanligt. Otroligt sämst. Okej.
Vi slänger in supersubben istället på Kenya. Spelar den på Olofsson. Vi är tillbaka då, Olofsson. Bra täckt i alla fall. Silla Eriksson. Här kommer de. Umeå. Inte längre än så. Bort med den. Bort, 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 bort. Bort. Åh, bort. Åh, kom igen då. Team TGFF. Gör någonting. Sabba. Forsell. Nej. Åh, nej. Så ja. Vad gör han? Uff, stenhård pass mot målvakten. Nu då. Nej. Vad händer där? Kom igen. Måste ändra till offensivt snart. Jag gör det. Vad är det med? Åh, är så. Vad håller Karn på med? Vi måste ha ett mål. Varme. Oh, den passen var perfekt om man inte hade läst den så bra. Varme. OSO. Nej. 15 minuter kvar. Hörnan. Olofsson. Vidlund. Vidlund. Nej. Bort. Bort, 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 bort. Tack. Kom igen då. Gör mål, Team TGFF. Vinner. Kvar av fotboll. Vi måste trycka framåt, gubbs. Ni måste få upp bollen i anfallstredjedelen. Nu då. Olofsson, Lundgren. Sov. Olofsson. Sabba. Sabba igen. Okej, de gjorde precis mål. Vi leder ligan med en poäng. Jag har valt offensivt och tryck framåt. Umeå har bollen. Balanserat. Här kommer 2-1 målet av Umeå. Kom igen då, låt mig säga. Ska jag trycka ner laget? Ska jag ställa upp laget? Vad ska jag göra? Bort bara då. Ska jag gå ner fem backlinje? OSU, OSU. Var med? Uff, 4 minuter tilläggstid, det är ju olidligt alltså. Pressa, pressa, pressa. Var med? Över, sov, sov. Vad håller han på med? 2 minuter kvar. 2 minuter fotboll. Blås. Ja! Så ska det se ut. Helt sjukt alltså. Wow. Nice pokal för division 1. Det är glåja. Bakgrunden. Lite bajsnödig. Lite bajsnödig. Men ja. Vilken match. Vi vinner ligan med en poäng. Pretty sick. Och allt vi enda vi har att tacka är Jonathan Lundbäck. Kan jag värva in dig? För du är en klubblegend. Ja, sjukt.
sjukt, sjukt, sjukt. Så, ja. Okej, nu ska vi försöka sammanfatta den här säsongen. Shooter, Spender, you're up. Vinner Division 1 norra. Och kliver direkt upp i Superettan. Styrelsen inger en initialbudget. Lönebudget på 360 000 och spelar köp på 13. Vilket betyder en massiv lönebudget plötsligt. Och jag kommer nog få ner den lite med spelare som kommer lämna här också. Som sitter på en wet, fet lön. Då kan jag kanske lämna Sabba. Kan vi fortsätta? Nej. Inget nytt lån på dig. Bradley är klar för Phoenix, han också. Joinar Kyle Notek. Fredrik Alm är klar för Jönköping Södra, så var det. Och sen var det nog ingen mer. Jo, nej. Det var det inte. Nej, Bradley Alm ut. Jag vet inte vad jag ska säga. Lite tagen. Jag återkommer med en kort video där vi går igenom säsongen lite snabbt och tittar på truppen och liknande. Så gör vi. Vi kommer tillbaks. Ja, vi är tillbaks som ni såg. Jag typ tappade andan, höll jag på att säga. Visste inte vad jag skulle säga mer där i slutet. Så vi tar en liten uppsamling av säsongen här nu. Lite längre avsnitt helt enkelt. Vi satte ett nytt rekord. Nytt klubbrekord på 12 matcher utan att förlust. Härligt. Drömelvan ser ut som följer. Widlund, Johansson, Bukenya, Olsson Lundgren, Hartman, Sabba, Olofsson, Terbunja, Sov, Yashari, Oesso. Ungefär så som vi spelade 85% av hela säsongen. Oesso vinner årets spelare. Hartman 2 och Olofsson 3. Oesso gjorde säsongens mål. Ska vi ta och titta på det? Fick även en liten trevlig achievement till där. På den. Jag minns inte målet mot Nyköping. Men frispark tydligen. Ganska snyggt mål faktiskt. Det måste man ändå säga. Värvningen. Säsongens värvning. Sov. Ibrahim Sov. 12 matcher, 6 inhopp, 2 mål, 5 assist. 6,78. Yes, vi har kontrakt med honom till 2020. Så att spännande, lovande. Säsongens unga spelare. Hartman, 24 år. Mycket bra. Genomgång. Säsongens match. Tydligen 1-0. Hemma mot. Nej, det var. Var det en så bra match tydligen? Jag tänkte säga det var den matchen vi spelar nu. Det här avsnittet, men det var det inte. Sandvikens IF 5-3. Ja, det var ingenting att hurra för. 4% fullt på arenan. 362 i publiksnitt. Helt upp i vad vi förväntade oss i princip. Truppen. Bra om stämning och bra stöd till mig. Har vi något om vi kollar? Dynamik är det, va? Hierarki. Någon som gillar mig. Sabba och Åman. Sådär. Okej. Säsongsavslutande. Lagmöte. Jag tror. Om vi gör lite. Vart är den där? Nu. Ni gjorde en. Jag måste. Ni förstår att jag måste förstärka truppen om vi ska nu.
Patrik Johansson är den enda som håller med mig. Ja. Vi landar mitt emellan där med den genomgången. Jobbsäkerhet, stenhårt kontroll av lönebudgeten. Jo visst, du. Speciellt nu när ni kastat cash på mig. Skador. Alm. Skadad 3 månader, men som ni vet, han lämnar för Jönköping Södra. Försäsongen. Vi behöver ha en mastig försäsong. 7 veckor försäsong. Utöver det så har jag inte snitt här. Det är ju dåligt. Det borde jag lägga till egentligen. Men bara för sakens skull så kollar vi fullständig spelarstatus. Nej. Valinfo. Vad är det jag vill ha? Snitt. OSO och Hartman, de två som sticker ut i den här säsongen. OSO 29 matcher. 0 för inhopp, 20 mål och 3 assist. 7,11. Och som sagt, jag var väldigt nära att sälja honom i början av säsongen. Hartman 30 matcher, 32 insläppta. 13 hållna nollor. Det är mycket bra på 30 matcher. 7,01. Kommer nog starta med honom nästa match. Sen är det de här spelarna som inte spelat så mycket matcher som har bra snitt. Varme och Jekovelli som nog kommer få starta mycket nästa säsong. Jag tror på honom. Han har varit bra när jag startat de 2 matcherna han har fått spela. Smulan har inte fått spela något. Han var mest en utfyllande spelare för att folk var arga på att jag inte hade någon bredd. Utöver det så är det väl ekonomin som är, inte ser så rolig ut. Ursäkta. 1,5 miljoner back. Och det är någonting som jag måste skärpa mig med. Men samtidigt så måste jag utmana sportsligt för att ta mig uppåt och få cash. Just nu, inga lån. Men som sagt, det kommer komma nästa säsong. Helt troligt. Förhoppningsvis så kan vi få lite bättre sponsorer gällande matchställ och medlemskapen framförallt börjar skjuta höjden när vi går upp i Superettan. Så ja, slutet av säsong 2020-2019 och vi kommer snitta 500 000 back ungefär varje säsong just nu. Så är det med. Men de tippar på 2 säsonger att vi minskar utgifterna helt enkelt. Vilket är bra om vi håller det här, men vi måste värva som sagt flera spelare som jag redan har petat ner i U21 här som kommer försvinna. Så det är väl den totala summeringen. Är det något annat du vill se så säg till, så tar vi det nästa gång. Hej då, hej då.